Nu ska vi se. Avskiljning och lagring av koldioxid. På engelska carbon capture and storage i Sverige. Intresset under två perioder. Och då kan man urskilja att under 00-talet så fanns ett ganska stort industriellt intresse i Sverige. Och det var bland annat från Vattenfall. Man hade en stor pilotanläggning i Schwarzepumpe i Tyskland. Och det var från SSAB LKAB som har LKABs testmasugn var kopplat till CCS uppe i Luleå. Och sen hade E.ON en testanläggning för avskiljning av koldioxid i Karlshamn också. Och alla de här parterna var ju också med i det här Östersjöprojektet som jag nämnde att jag var projektledare för också. All svensk tung industri var med. Under, det gick mellan 2009 tror jag vi började, eller om det var 2008 och 2010. Då kan man säga så här, industrin, hela, det var industrin egentligen som trodde på den här utvecklingen av avskiljning och lagring av koldioxid och för att egentligen kunna se ett sätt att minska sina kostnader. Det europeiska handelssystemet för utsläppsrätter, EU ETS, det hade skapats och man trodde då från åren 2005 och framåt kan man säga på att vi skulle ha ett ganska stabilt system med som innebar kostnader för utsläpp av koldioxid då, från större fossila anläggningar då, eller med fossila utsläpp i Europa. Och att det var egentligen det som var drivkraften. Det var därför också industrin var drivande under den här perioden. För att man skulle kunna hitta ett sätt att reducera sina kostnader, tänkte man. Sen under 2009 då, så hade vi ett FNs klimatmöte i Köpenhamn. Och det kan man säga i korta ord idag innebar en stor krasch i klimatförhandlingarna. Och efter den kraschen då, man gick in ganska hårt från EUs håll, man tänkte att man skulle ha ett mer allomfattande system och med bindande åtaganden egentligen då. Det lyckades inte alls, jag tror ni alla är medvetna om det. Och jag som också jobbade mot industrin då under den här tiden som konsult, jag såg att den här tilltron till att man skulle kunna skapa ett politiskt stabilt styrmedelssystem då, som skulle driva mot en högre kostnad för koldioxidutsläpp från fossila källor. Den tilltron fanns inte kvar överhuvudtaget efter 2009. Och det var liksom början då till att intresset falnade ganska radikalt då. Man ska säga att här var det då också länkat hela tiden till, som jag har nämnt, då, fossila utsläpp också för att det var kopplingen till EU ETS. I den andra vågen som vi är inne i just nu då, så är det istället ett väldigt starkt fokus på bio-CCS eller avskiljning och lagring av koldioxid från biogena källor. Och det kan då ge så kallade negativa utsläpp. Och det här nu istället kan man säga drivet huvudsakligen av ett politiskt intresse. Bland annat i den här vägvalsutredningen som jag tror att ni känner till. Och här är det, liksom, det är också industriella aktörer, men nu från skogsindustrins sida i huvudsak och i viss mån då från energisektorn, men för biogena utsläpp hela tiden. Och här är fokus, de här grupperna var alltså helt andra industriella grupper kan man säga. Även om det var tung industri så var det andra än de som var intresserade i förra svängen. Rent tekniskt kan man säga hade man nog kommit längre med de här pilotanläggningarna då än vad man egentligen är idag då, på de där man bedriver i försök industriellt idag då. Och sen under den här föredraget, och jag kommer utgå väldigt mycket från bilden hur den såg ut då, men jag också prata en del om hur det ser ut nu och även skillnaden mellan nu och då helt enkelt, de här två intressepucklarna kan man säga. Där vi är inne i den andra. Då ska vi säga så här. Sveriges punktutsläpp av koldioxid. När vi gjorde ett kartläggning i det här Östersjöprojektet så kan man, eller det var egentligen en rapport innan Östersjöprojektet då, men då kunde man konstatera att Sverige hade drygt ett dussin enskilda utsläppskällor med motsvarande 1 miljon årston koldioxidutsläpp per år då. Och att vi hade
i utsläpparna i lite storleksordning var SSAB, Luleå, Oxelösund som var störst. Sen följde vi 9 massabruk, vi har Premlab, Lysekil, vi har Cementas lite, Mälarenergi, Västerås. Stockholm Exergi i det läget kom, som inte hette så, utan det var Fortum Värme då. Men de var, låg strax under 1 miljon ton med sina utsläpp då, så att de hamnade inte över där. Men vi kan jämföra det här, det är ganska stora mängder från de här punktutsläppen, men om man jämför det med ett stort kolkraftbrott på 1000 megawatt så genererar det i storleksordning 7-8 miljoner ton koldioxid per år. Och om man nu ska titta på en sammanställning här från IPCCs rapport om CCS från 2005. En sammanställning av stora punktutsläpp i världen, då, sådana över 100 kiloton. Det är, om det är stort eller lite, men det är ganska litet i CCS-sammanhang, men det är i alla fall markanta punktutsläpp kan man säga. Men då förstår vi också lite grann fokus på att det var så väldigt drivet mot CCS, mot el och i viss mån el- och värmeproduktion, alltså energisektorn. För att här ser vi på det här tårtdiagrammet att vi ungefär 3/4 av de här utsläppskällorna, mängden koldioxid från dem, står för ungefär 3/4 av de totala stora punktutsläppen. Så såg det ju inte alls ut då i Sverige. Men det som den här nästa bild visar. När vi använder vår kartläggning där så kan man se att i Sverige då så har vi står massa och papper när det gäller punktutsläppen för nästan hälften. Kraftproduktion och energisektorn är bara 25% ungefär istället för 75% som de var globalt. Sen har vi cement, mineral, raffinaderier och järn och stål som kommer in som olika delar. Så det är en radikalt annorlunda bild som också förklarar varför den var ganska mystisk, den diskussionen. Den är fortfarande mystisk på olika sätt, diskussionen om CCS i Sverige. Men den förklarar också varför den såg ut som den gjorde på den tiden. Och inte då diskuterades i politiska sammanhang kan man säga. Men slutsatser om kostnader i CCS-kedjan som är bra att ha i åtanke också från den här tiden. På den tiden det var industrin som drev det hela. Var att den dyraste länken i den här kedjan av avskiljning, transport och lagring ansågs då vara avskiljningen. Och så är det nog om den får utvecklas som en mogen teknik. Men, och det här innebär också att minskade kostnader för just det här avskiljningssteget, det innebär väldigt mycket för kostnaden totalt sett i hela kedjan. Och något som var intressant och som vi försökte lyfta fram då var att om vi tittar på de specifika kostnaderna för avskiljning av olika koldioxidpunktutsläpp då, så kan de liksom graderas här uppifrån och ner då. När man kan se att uppgradering av naturgas är kanske de lägsta, den här är ungefär den här skalan. Men sen har vi etanolproduktion, vi har termisk biogasproduktion och så vidare neråt, ända till kraftproduktion i mottryck då. Och det är alltså den dyraste avskiljningstekniken. Och ändå var det den som diskuterades nästan helt och hållet. Och förklaringen till det var väl den här första tårtdiagrammen när man tittar på de globala då. Att en så stor del av de här stora punktutsläppen är från elproduktion. Oftast från kolbaserad elproduktion då, globalt sett. Jag har också markerat några som gröna här. Och det är egentligen sådana där andelen biogena utsläpp kan vara ganska påtagliga. Och det var någonting som vi försökte lyfta fram då väldigt mycket för 15 år sedan. Att faktiskt vi måste ge den här chansen att kunna tävla. Liksom, att är det då kostnadseffektivt att faktiskt kunna avskilja från biogena utsläppskällor också, då bör man kunna göra det. För att det fanns liksom inga incitament alls eftersom det var frånkopplat från det här europeiska handelssystemet i ETS då. En kartbild här ifrån Östersjöstudien. Och här har vi delat in ett antal kluster runt omkring. De här motsvarar ungefär 300 miljoner ton koldioxid per år. De här klustren, utsläppsklustren. Om man tittar på kartan så är det någonting som utmärker de här också runt. Och det är det att om vi tittar på Sverige och i viss mån Finland så ser utsläppsbilden helt annorlunda ut än vad den gör
på kontinenten. De gröna motsvarar nämligen de som har mer än 50% biogena utsläpp. Medan de röda prickarna är de som har mer än 50% fossila utsläpp. Och den här utsläppsbilden då, att det är så mycket stor andel av de stora punktutsläppskällorna då i Sverige då, som är av biogent ursprung. Det gjorde att liksom, den föll bort ur diskussionen helt den. Vilket vi då försökte lyfta fram hela tiden. Tittar man på en annan bild så är den här från min doktorand Adrian Levert, som jag tror lyssnar på det här också, som har gjort en ny då kartläggning. Nu kan man använda en europeisk databas. Det fanns inte på den tiden vi började med de första kartläggningarna. Men en europeisk kart, och även om den här vinklat lite annorlunda, kan man säga att det ser exakt likadant ut idag. Det är i stort sett ingenting som har förändrats då. På 15 eller dryga 15, 18 år nästan, från när vi gjorde kartläggningen. Och det är intressant för diskussionen då. När det gäller potentiella geologiska koldioxidlager då, så har vi de här utmärkt också då i en sammanställning som vi gjorde för Östersjöstudien. Då ser vi att vi har i Sverige liksom kristallin berggrund som inte fungerar speciellt bra. Man behöver sedimentär berggrund för att kunna göra koldioxidlagring. Vi ser att vi har väldigt få sådana områden som gör det lämpat att lagra koldioxid geologiskt i Sverige. Vi har ett område som går från syd till sydost om Gotland, som är ett stort område. Och sen har vi ett område som går ungefär vid Malmö och sträcker sig lite utåt därifrån. Nu ska vi se. Sen, nu kommer jag bara rasa igenom ett antal bilder. Det här har också tagit bilder bara från Östersjöstudien då, för att visa vilka typer av beräkningar på transportmöjligheter och kluster och så vidare som vi gjorde. Och vad vi kom fram till. Och det var ganska avancerade modelleringar med den tidens mått då, för vad det skulle kosta att transportera antingen med rörledning eller med fartyg. Det här är uppifrån norra Bottenviken här, kan vi se då, med kluster och förlagring över till Barents hav. Och sen bara om man gör motsvarande och kollar för lagring söder om Gotland där med båt och rörledning norrut, båt söderut. Sammanfattning, och så kör jag bara igenom här. Det här är ändå bara ett utdrag på alla modelleringar som gjordes då på den tiden. Och sammanfattande kommentarer är om det här då, kan vi säga att Östersjöregionens stora koldioxidutsläpp är att en stor andel är industriella och inte från energisektorn då. Att en stor andel har biogent ursprung och att de är ganska geografiskt utspridda. Det finns bara med stor sannolikhet två områden där det går att lagra koldioxid i stor skala i Sverige. Och det är den jag nämnde, syd till sydost om Gotland och sydvästra Skåne. Beräkningarna som vi genomförde då med de modellerna då, det var på Chalmers man gjorde beräkningarna, som också var involverade i Östersjöprojektet då, visar att de specifika kostnaderna för koldioxidtransporten inte behöver bli ohanterbara med den tidens mått. Idag är läget helt annorlunda, kan jag säga, när det gäller kostnader. Betydligt högre idag, om man har tänkt sig att det får kosta vad som helst nästan. Och det betyder dock att man måste samordna, om man nu ska göra de här så billiga som möjligt. Man måste samordna det här på ett bra sätt och att det finns incitament för bio-CCS. Och det är så sannolikt så också att en stor rörledning är sannolikt mer kostnadseffektiv än flera små. Även om man inte utnyttjar den från på 100% och från år ett. Nu är det ju väldigt mycket fartygstransporter som diskuteras och till helt andra kostnader. Vad kan jag säga mer? Vi kan nästan gå förbi det här. Men förmodligen mer kluster och centrala utskeppningshamnar med för båttransporter. Sen kan man säga att grundläggande för möjliggöra är att vi har ett stabilt pris. Och det var ju det som försvann egentligen med kraschen i klimatförhandlingarna i Köpenhamn.
Sen var det en slutsats som var väldigt kontroversiell på sin tid. Och Vattenfall ville inte ha med den här bland annat i slutrapporten. Och det var att om priset på utsläppsrätter långsiktigt kommer att bestämmas av marginalkostnaden för CCS applicerat på kolkondenskraftverk med närliggande lagring, är det tveksamt om CCS i Östersjöregionen kan bli ekonomiskt försvarbart. Det här tyckte man inte alls om att höra från Vattenfalls sida, eftersom det menar, alltså man, hela deras inriktning på den tiden var att man skulle ha CCS med närliggande lagring på kontinenten då, helt enkelt. Nu har ju Vattenfall ett helt annat perspektiv, eftersom man inte längre har kolkondenskraftverk då nere i kontinentaleuropa. Men det här vill de inte höra. Konstaterande om CCS i Sverige då och nu då. Och det första är att utsläppsbilden i Sverige idag är i stort sett identisk med den 2005-2010. Det spelar inte någon roll vilken typ av koldioxid som hindras från att nå atmosfären. Klimateffekten är densamma. Och det gäller nu som då. Och det har inte alla insett riktigt. CCS genererar inte heller någon produkt. Alltså man får ingenting som går att sälja liksom av CCS i sig, utan det är en ren klimatåtgärd. Den gör man av bara det skälet. Alltså behöver man en finansiering på något annat sätt, och styrmedel är det enda tänkbara alternativet för långsiktig storskalig lagring då, som en lösning. Det är liksom inte tillräckligt stabilt att sälja det bara på frivillig marknad och lita på den heller, för att det kan det skiftas. Det är så stora tunga investeringar här, så normalt sett brukar industrin aldrig vilja göra så om man inte kan lita på att det ser ut på ett förutsägbart sätt framöver. Och det här är liksom tre sådana här punkter som gäller då och nu, kan man säga då. Exempel på inställning under 00-talet, och här tar jag bara sånt som jag har själv refererat till i olika rapporter och så vidare. Det här stod då 2008 då från Miljödepartementet. CCS förväntas inte tillämpas i någon större omfattning i Sverige då antalet stora fossileldade kraftverk är litet. Det var den inställning man hade 2008, den har jag redan nämnt. Man såg inte, på grund av det tårtdiagrammet, man såg inte CCS som något annat än kopplat till fossileldade kraftverk då. Ungefär ett år senare hände något, och det här var från en sammanhållen klimat- och energipolitik. Det var den här dubbla propositionen som kom ut. Och det var Ola Alterå som då var statssekreterare under Maud Olofsson som var liksom hjärnan bakom den här. Men där stod det att Sverige bör verka för att en av de planerade EU-finansierade pilotanläggningarna för CCS kopplas till svensk basindustri. Det var ett år senare alltså. Regeringen anser att det är angeläget att svensk basindustri ges den möjlighet som CCS innebär att minska sina utsläpp och därmed minska sina kostnader för utsläppsrätter. Det var den. Det intressanta var det att man hade då, alltså det här var under tiden det pågick Östersjöprojektet. Man hade ingen dialog med industrin överhuvudtaget. Och den här första då, när vi skulle verka för att en av de här planerade EU-finansierade pilotanläggningarna för CCS då, det var inom det som kallades för NIR 300, EU-finansieringen via EU ETS. Det tåget hade gått när man började diskutera det politiskt. Så man var liksom inte överhuvudtaget, man var väldigt yrvaken från det politiska, att det här var något överhuvudtaget. Och man var inte ens medveten om att det andra politiskt skapade ner 300. Det var, hade liksom, tåget hade gått som sagt. Det gick inte att använda längre. Så att det var ganska, här kan man säga att industrin var ganska frustrerad över att inte mer hände. Konstaterande av politiskt intresse idag då. Om det nu var drivet av en fossileldade kraftverk och fossilutsläpp då på 0-talet från ett industriellt intresse, så är det idag kopplingen till så kallade negativa utsläpp. Det är ett väldigt komplicerat begrepp. Det hinner jag inte gå in på så mycket just nu. Men som har varit huvudfokus. Och i vägvalsutredningen då föreslog att målen för kompletterade åtgärder skulle vara 2030 3,7 miljoner ton koldioxid per år motsvarande, och 2045 skulle motsvara minst 10,7 miljoner koldioxid per år då, för att man skulle kunna uppnå
den här nollnetto-målsättningen 2045. Då. Och de här, det står även uttryckt att huvuddelen av de här kompletterade åtgärderna skulle vara i form av bio-CCS. Diskuterade styrmedel. Vägvalsutredningen föreslog så kallad omvänd auktionering och att börja med några 100 000 ton per år då, för att nå en målnivå på 2 miljoner ton årligen. Man utgick från en kostnad på 400-600 kronor per ton avskild koldioxid plus transportkostnader för 250-500 kronor till då. Någonstans 1200 kronor eller något sånt. 1000-1200 i kostnader, totalkostnader per ton koldioxid. Sen efter man har presenterat det här som är på en betydligt högre nivå då än när det diskuterades för 15 år sedan. Redan där, men efter det så har man liksom höjt de här bitarna på kostnaden, den specifika kostnadsstegen ytterligare. I december förra året, 2021, släppte man rapporten första, andra, tredje förslag på utformningen av stödsystem för bio-CCS. Den har varit ute på remiss och remissvaren finns nu på regeringskansliets hemsida. Så att det är egentligen det man har. Man har kommit ganska långt när det gäller den politiska biten också. Och man kan säga så här att det finns ett via framförallt det som heter Industriklivet, så kan man se att det finns ett ganska stort intresse bland vissa industriella aktörer också, men de är andra än de som är intresserade på, i huvudsak andra ska jag säga, än de som är intresserade på 00-talet. Jag tror jag stannar där. Jag har en del annat också, men för att vi ska hinna med en diskussion. Så att jag var också den tillsammans med mina doktorander Adrian Levert och Alexander Olsson som svarade på den här remissen då från KTH-sidan. Så,